Hej och välkomna. Vi ska titta på hur en generator fungerar idag. Vi har här då en uppställning med en permanent magnet. Vi har två stycken spolar, nummer ett och nummer två. Och i dem sitter också en järnkärna för att förstärka magnetfältet. Här har vi en kontakt som är delad i två. Och det innebär att vi kommer att byta strömriktning hela tiden med det här. Så om jag tar och snurrar den här så kommer magnetfältet från den här inducerande spänning här som går via kontakten ut i elledningarna. Och det vi ska göra då är att vi ska ta och titta på den här. Det är en galvanometer, så när det kommer en ström igenom så kommer pilen att röra på sig. Så när jag kör den här så ser ni att den far ju fram och tillbaka som en skottspolning den där. Och det beror då på att vi får en ström som induceras av magneten i de här spolarna. Och går ut genom det här, och eftersom vi då har den här kontakten som är delad i två så kommer det bli växelspänning, så att de här kommer att alternera pluspol minuspol mellan varandra. Så en generator, en magnet, spolar. Vi behöver någon slags kontakt som leder bort strömmen sen. Och då ser vi att inte helt olikt en elmotor, fast då skickar vi in ström istället. Så här har vi samma del som en elmotor, fast nu skickar vi ut ström genom att vi snurrar. Ja, det var allt för den här gången.